Vi lever i ett konkurrenssamhälle. Om man inte syns så finns man helt enkelt inte. Om ni tittar på europeiska kartor så slutar alla kartor kring Helsingfors och Stockholm. Det betyder att hur mycket pengar vi än må satsa på turismen så syns vi inte. För vi finns inte. Alltså måste vi börja med branding. Och vi tittar historiskt, vi brandar oss enligt gamla koncept, branding Botnia. Karta från 1539. Då fanns vi, då syns vi, då existerar vi och då visar vi på vad vi kunde. Det ska vi återskapa virtuellt. Branding Botnia.